Vi är i Kramotana, rullar precis in här. Med mig har jag Anton och Tim, filmare och fotograf. Vi kommer jobba vinter och det här är första resan vi gör tillsammans. Vi ska ha en mer en aktivitetsvecka, alltså visa lite vad Schweiz bjuder på den här tiden när det inte är snö. Skulle meningen vara börjat i Engelberg som är lite mer hemma för mig, men fick möjlighet att komma hit. Vet att Kramatana har en grym golfbana och även fin cykling, så det är väl lite det som står på listan att bocka av och se, så det ska bli jäkligt kul. Och nu ska jag bara försöka hitta hotellet utan att köra fel. Och här rullar vi in, det är från Kramatana Main Square. Nu är vi lite igång med det varför vi drog till Kramatana, golfen. Det här är ju faktiskt, utan att säga för mycket, kanske en av Schweiz finaste banor. Så alltid börjar spela här, så det är kul att vara igång nu. Än så länge jäkligt fint. Formen lite varierande, men fan det är kul. Den här är Nöjdlund. Nej. Igelputt. Bara startar upp så här. Startar upp med igelputten. Nervositeten släpp. Då är det ändå så här. Det lär ju bli trippelbogey. Bara en start. Det är alla hål så här lätta. Ja. What a miss it for the world. Man brukar ju tänka säga att det blir den som ska man inte bli dantis så är det. Bjuder man på öl så att... Det känns som att det skulle kunna bli en öl från mitt håll. Kan det bli. Det är lite svårt att fokusera på golfen när det är sjukaste backdropen någonsin. Jag tror att filmar Instagram den här, smäller en bild där på sin putta. Och sen har det gubbgänget bakom som försöker ta sig in på oss. Nej men golfen, jag tycker det genom åren, det har varit ganska rolig komplement till träningen. Bra sätt att koppla av. Just när man har kört mycket träning förmiddagen och bara få vara ut med polare och spela, så tycker jag det är så jäkla härligt. Och särskilt när man får komma ut så här i de här miljöerna. Jag har faktiskt inte spelat så många gånger utomlands, så på chansen på en sån här bana är skitkul, verkligen. Ny dag. Ny dag, han cyklar. Så kul, ut på en tur. Har med en guide, så hoppas att få se komma upp en bra bit och få lite rolig cykling. Så det är lite kul. And the fight, it's just crazy. You're lucky guys to see that. Very lucky. Ändå jäkla härligt. Vi har nästan åkt igenom hela systemet, både upp och ner. Och det som är säkert coolt med e-bike är ju att man ändå kan... Vi måste åka ganska långt utan hade jag fan varit ännu tröttare. Nu funkar det ändå, men jäkligt fint. Upp och käka till en bättre utsikt. Ganska unga va? Lagom nu. Lagom. Börja ta sig. Ja, det blir grymt. Vad är det där då? Furkepass är uppe där. Grimsel är vi här. Jag tror vi är typ halvvägs till Engelberg. Så säg att vi har en halv kvar. Let's go. Ja, let's go. I Engelberg. Vilket är hemma för mig. Så nu ska vi vara här några dagar. Börja med en golfrunda direkt. Känns som bra efter Kramontana var lite mer pepp på det. Sen... lite annat kul på bergen, upp och sova på en hydda senare ikväll, så
Kul att visa er Engelberg. Den här klipper vi bort. Den här har vi inte med. Var det innan damtid igen? I det andra bärsen med? Oj då. Det är det tredje. Nej. Jo. Vi slängde in golfklubborna i förrådet, hoppade på cyklarna, så vi får väg upp till Brunnhytte där vi ska sova en natt. Jag har faktiskt bara sovit en gång, men det är skitmysigt att hitta upp på toppen av just brunnliftarna. Så trampa på en halvtimme här upp så är vi snart uppe, så ska vi kunna hitta lite rolig cykling runt där också. Jag får slita lite, ni har ju fått elcyklar med oss. Jag får cykla av med middagen när vi har haft senaste dagarna, men ganska härligt. Först du natta? Ja! Hej, jag vänta! Ah, det är skönt. Har vi nästan maxmöt. Äntligen toppen. Härligt. Brunn ute. Känns ändå fast vi fuskar lite med lyft, men jag tror att mer vi kan klättra här och få lite rolig cykling också. Nu innan det blir middag. Det här är ju Brunnhytte där vi ska sova natt. Det blev en ganska intressant eftermiddag. Vi var uppe och cykla i bergen hela fram till solnedgång. Så det blir ganska nice att gå in och äta nu. Få lite käk och en ännu bättre soluppgång kanske imorgon bitti. Det ska bli jäkligt fint. Det är det som är det bästa när jag bor här uppe i bergen. Kunna vakna tidigt och dra ut och fånga soluppgången så här högt upp. Mysigt ju. Ja. Jag tror vi är själva, så vi behöver inte dela med två andra, men det är ett lagom frost, tycker jag. En femma. Okej. Inte helt morgonen, jag lovade igår. Det ser rätt tjockt ut. Kanske får ändra planen lite då. Lite. Lite. Rullar på flyget. Grym vecka. Jäkligt kul att visa Engelberg för er. Hit kommer alltså, inte åka fan. Då. Oh, ja. Nästa gång får vi precis på lite snö istället för cykel och golf. Även fast var det jävligt härligt. Men... Ja. Vi drar. Vi drar.